Det är hans hus. That is his house. Det är hans hus. Det är hans hus. Det är hans hus. Han är bra på det han gör. He's good at what he does. Han är bra på det han gör. Han är bra på det han gör. Han är bra på det han gör. Jag vill inte göra något ikväll. I don't want to do anything tonight. Jag vill inte göra något ikväll. Jag vill inte göra något ikväll. Jag vill inte göra något ikväll. Jag vill åka dit en gång till. I want to go there once more. Jag vill åka dit en gång till. Jag vill åka dit en gång till. Jag vill åka dit en gång till. Jag kommer inte att träffa dig igen. I'm not going to see you again. Jag kommer inte att träffa dig igen. Jag kommer inte att träffa dig igen. Jag kommer inte att träffa dig igen. Han är ensam. He is alone. Han är ensam. Han är ensam. Han är ensam. Ingen gör det längre. Nobody does that anymore. Ingen gör det längre. Ingen gör det längre. Ingen gör det längre. Jag har pengar. I have money. Jag har pengar. Jag har pengar. Jag har pengar. Han har gjort det här förut. He's done this before. Han har gjort det här förut. Han har gjort det här förut. Han har gjort det här förut. Jag vill se detta med egna ögon. I want to see this for myself. Jag vill se detta med egna ögon. Jag vill se detta med egna ögon. Jag vill se detta med egna ögon. Vi är här. We are here. Vi är här. Vi är här. Vi är här. Du ser inte ut som din far. You don't look like your father. Du ser inte ut som din far. Du ser inte ut som din far. Du ser inte ut som din far. Titta här. Watch this. Titta här. Titta här. Titta här. Det händer aldrig mig. It never happens to me. Det händer aldrig mig. Det händer aldrig mig. Det händer aldrig mig. Det är inte min uppgift. That's not my job. Det är inte min uppgift. Det är inte min uppgift. Det är inte min uppgift. Det är helt klart för mig att detta är sanningen. It's quite clear to me that this is the truth. Det är helt klart för mig att detta är sanningen. Det är helt klart för mig att detta är sanningen. Det är helt klart för mig att detta är sanningen. Ja, jag har tid imorgon. Yes, I have time tomorrow. Ja, jag har tid imorgon. Ja, jag har tid imorgon. Ja, jag har tid imorgon. Tack för häromdagen. Thank you for the other day. Tack för häromdagen.
Tack för här om dagen. Tack för här om dagen. Varken före eller efter. Neither before nor after. Varken före eller efter. Varken före eller efter. Varken före eller efter. Jag kan inte se något härifrån. I can't see anything from here. Jag kan inte se något härifrån. Jag kan inte se något härifrån. Jag kan inte se något härifrån. Jag är inte från den här världen. I'm not from this world. Jag är inte från den här världen. Jag är inte från den här världen. Jag är inte från den här världen. Jag har inga pengar kvar. I'm out of money. Jag har inga pengar kvar. Jag har inga pengar kvar. Jag har inga pengar kvar. Det fanns mycket arbete att göra. There was much work to do. Det fanns mycket arbete att göra. Det fanns mycket arbete att göra. Det fanns mycket arbete att göra. Min far är inte hemma just nu. My father is not at home at the moment. Min far är inte hemma just nu. Min far är inte hemma just nu. Min far är inte hemma just nu. Du är min son. You're my son. Du är min son. Du är min son. Du är min son. Jag gör ingenting. I'm not doing anything. Jag gör ingenting. Jag gör ingenting. Jag gör ingenting. Jag måste göra något annat nu. I have to do something else now. Jag måste göra något annat nu. Jag måste göra något annat nu. Jag måste göra något annat nu. Ingen gillar det. Nobody likes it. Ingen gillar det. Ingen gillar det. Ingen gillar det. Han är hemma idag. He is at home today. Han är hemma idag. Han är hemma idag. Han är hemma idag. Jag vet inte om jag kommer att ha tid att göra det. I don't know if I'll have time to do that. Jag vet inte om jag kommer att ha tid att göra det. Jag vet inte om jag kommer att ha tid att göra det. Jag vet inte om jag kommer att ha tid att göra det. Det här är min fru. This is my wife. Det här är min fru. Det här är min fru. Det här är min fru. Hon har inte varit här länge. She hasn't been here long. Hon har inte varit här länge. Hon har inte varit här länge. Hon har inte varit här länge. Det är inte vår uppgift. That's not our job. Det är inte vår uppgift. Det är inte vår uppgift. Det är inte vår uppgift. Min mamma är 2 år yngre än min pappa. My mother is 2 years younger than my father. Min mamma är 2 år yngre än min pappa. Min mamma är 2 år yngre än min pappa. Min mamma är 2 år yngre än min pappa. Alla säger att han är en god människa. Everyone says that he's a good man. Alla säger att han är en god människa. Alla säger att han är en god människa. Alla säger att han är en god människa.
Han är alltid med mig. He is always with me. Han är alltid med mig. Han är alltid med mig. Han är alltid med mig. Detta arbete är dåligt utfört. That work is poorly done. Detta arbete är dåligt utfört. Detta arbete är dåligt utfört. Detta arbete är dåligt utfört. Alla känner till hennes namn. Everybody knows her name. Alla känner till hennes namn. Alla känner till hennes namn. Alla känner till hennes namn. Jag kommer att vara ensam hemma hela natten. I'll be home alone all night. Jag kommer att vara ensam hemma hela natten. Jag kommer att vara ensam hemma hela natten. Jag kommer att vara ensam hemma hela natten. Ja, min älskade. Yes, my love. Ja, min älskade. Ja, min älskade. Ja, min älskade. Jag vill ha det som är mitt. I want what's mine. Jag vill ha det som är mitt. Jag vill ha det som är mitt. Jag vill ha det som är mitt. Du har inte sett henne. You haven't seen her. Du har inte sett henne. Du har inte sett henne. Du har inte sett henne. Det är mycket sent. It's very late. Det är mycket sent. Det är mycket sent. Det är mycket sent. Det spelar ingen roll vad han sa. It doesn't matter what he said. Det spelar ingen roll vad han sa. Det spelar ingen roll vad han sa. Det spelar ingen roll vad han sa. Det var fortfarande natt. It was still night. Det var fortfarande natt. Det var fortfarande natt. Det var fortfarande natt. Vi har mindre än en timme på oss. We have less than an hour. Vi har mindre än en timme på oss. Vi har mindre än en timme på oss. Vi har mindre än en timme på oss. Han hade dubbelt så mycket pengar som jag. He had twice as much money as I did. Han hade dubbelt så mycket pengar som jag. Han hade dubbelt så mycket pengar som jag. Han hade dubbelt så mycket pengar som jag. Någon måste ha sett något. Somebody must have seen something. Någon måste ha sett något. Någon måste ha sett något. Någon måste ha sett något. Jag behöver dig. I need you. Jag behöver dig. Jag behöver dig. Jag behöver dig. Jag vet inte om jag håller med dig. I don't know if I agree with you. Jag vet inte om jag håller med dig. Jag vet inte om jag håller med dig. Jag vet inte om jag håller med dig. Det är inte så bra som det ser ut. It is not as good as it looks. Det är inte så bra som det ser ut. Det är inte så bra som det ser ut. Det är inte så bra som det ser ut. Du kunde ha sagt något. You could have said something. Du kunde ha sagt något. Du kunde ha sagt något. Du kunde ha sagt något. Hon kan göra det bättre än jag. She can do it better than I can.
Hon kan göra det bättre än jag. Hon kan göra det bättre än jag. Hon kan göra det bättre än jag. Det är för sent. It's too late. Det är för sent. Det är för sent. Det är för sent. Jag gillar det du gör. I like what you're doing. Jag gillar det du gör. Jag gillar det du gör. Jag gillar det du gör. Det fanns tre män där. There were three men there. Det fanns tre män där. Det fanns tre män där. Det fanns tre män där. Jag vill veta vad du heter. I want to know your name. Jag vill veta vad du heter. Jag vill veta vad du heter. Jag vill veta vad du heter. Jag måste ta farväl. I need to say goodbye. Jag måste ta farväl. Jag måste ta farväl. Jag måste ta farväl. Jag hade ingen att prata med. I had no one to talk to. Jag hade ingen att prata med. Jag hade ingen att prata med. Jag hade ingen att prata med. Det är ett problem. That is a problem. Det är ett problem. Det är ett problem. Det är ett problem. Jag behöver några dagar till. I need a few more days. Jag behöver några dagar till. Jag behöver några dagar till. Jag behöver några dagar till. Vi har varit där förut. We've been there before. Vi har varit där förut. Vi har varit där förut. Vi har varit där förut. Jag är skyldig dig en tjänst. I owe you a favor. Jag är skyldig dig en tjänst. Jag är skyldig dig en tjänst. Jag är skyldig dig en tjänst. Jag har sett dig någonstans tidigare. I've seen you somewhere before. Jag har sett dig någonstans tidigare. Jag har sett dig någonstans tidigare. Jag har sett dig någonstans tidigare. Det är en sådan. It's one of those. Det är en sådan. Det är en sådan. Det är en sådan. Det är en bra idé. That's a great idea. Det är en bra idé. Det är en bra idé. Det är en bra idé. Jag har verkligen inte mycket tid. I really don't have much time. Jag har verkligen inte mycket tid. Jag har verkligen inte mycket tid. Jag har verkligen inte mycket tid. Polisen är där. The police are there. Polisen är där. Polisen är där. Polisen är där. Så vitt jag vet har han inte gjort något fel. As far as I know, he did nothing wrong. Så vitt jag vet har han inte gjort något fel. Så vitt jag vet har han inte gjort något fel. Så vitt jag vet har han inte gjort något fel. Jag har inte sett en sådan på flera år. I haven't seen one of these in years. Jag har inte sett en sådan på flera år. Jag har inte sett en sådan på flera år.
Jag har inte sett en sådan på flera år. Han är min bror. He is my brother. Han är min bror. Han är min bror. Han är min bror. Jag gillar inte att gå ut själv på kvällen. I don't like going out by myself at night. Jag gillar inte att gå ut själv på kvällen. Jag gillar inte att gå ut själv på kvällen. Jag gillar inte att gå ut själv på kvällen. Min vän har en stor familj. My friend has a large family. Min vän har en stor familj. Min vän har en stor familj. Min vän har en stor familj. Hans hus ligger någonstans här i närheten. His house is somewhere around here. Hans hus ligger någonstans här i närheten. Hans hus ligger någonstans här i närheten. Hans hus ligger någonstans här i närheten. Jag vet en hel del saker. I know a lot of things. Jag vet en hel del saker. Jag vet en hel del saker. Jag vet en hel del saker. Vi är bara vänner. We're just friends. Vi är bara vänner. Vi är bara vänner. Vi är bara vänner. Jag var för snabb. I was too fast. Jag var för snabb. Jag var för snabb. Jag var för snabb. Han är inte så gammal som han verkar. He is not as old as he seems. Han är inte så gammal som han verkar. Han är inte så gammal som han verkar. Han är inte så gammal som han verkar. Om du är vid min sida behöver jag inget annat. If you are by my side, I don't need anything else. Om du är vid min sida behöver jag inget annat. Om du är vid min sida behöver jag inget annat. Om du är vid min sida behöver jag inget annat. Det finns ett problem som du inte ser. There's a problem that you don't see. Det finns ett problem som du inte ser. Det finns ett problem som du inte ser. Det finns ett problem som du inte ser. Det visste jag inte. I didn't know that. Det visste jag inte. Det visste jag inte. Det visste jag inte. Han hade tagit hand om sig själv. He had taken care of himself. Han hade tagit hand om sig själv. Han hade tagit hand om sig själv. Han hade tagit hand om sig själv. Vi är goda vänner. We are good friends. Vi är goda vänner. Vi är goda vänner. Vi är goda vänner. Jag är inte bra på det här. I'm not good at this. Jag är inte bra på det här. Jag är inte bra på det här. Jag är inte bra på det här. Jag är inte rädd. I am not afraid. Jag är inte rädd. Jag är inte rädd. Jag är inte rädd. Antingen är du med mig eller mot mig. You're either with me or you're against me. Antingen är du med mig eller mot mig. Antingen är du med mig eller mot mig. Antingen är du med mig eller mot mig. Jag skulle kunna göra detta i flera dagar. I could do this for days.
Jag skulle kunna göra detta i flera dagar. Jag skulle kunna göra detta i flera dagar. Jag skulle kunna göra detta i flera dagar. Huset är inte nytt. This house is not new. Huset är inte nytt. Huset är inte nytt. Huset är inte nytt. Jag väntar inte på någon. I don't wait for anybody. Jag väntar inte på någon. Jag väntar inte på någon. Jag väntar inte på någon. Det är mina saker. Those are my things. Det är mina saker. Det är mina saker. Det är mina saker. Det finns inget vatten. There is no water. Det finns inget vatten. Det finns inget vatten. Det finns inget vatten. Du vet inte hur mycket jag älskar dig. You don't know how much I love you. Du vet inte hur mycket jag älskar dig. Du vet inte hur mycket jag älskar dig. Du vet inte hur mycket jag älskar dig. Du går först. You go first. Du går först. Du går först. Du går först. Det var precis som jag trodde. It was just as I thought. Det var precis som jag trodde. Det var precis som jag trodde. Det var precis som jag trodde. Han ska snart bli pappa. He is soon to be a father. Han ska snart bli pappa. Han ska snart bli pappa. Han ska snart bli pappa. Den här dörren har ett lås. This door has a lock. Den här dörren har ett lås. Den här dörren har ett lås. Den här dörren har ett lås. Du är inte skyldig mig någonting. You owe me nothing. Du är inte skyldig mig någonting. Du är inte skyldig mig någonting. Du är inte skyldig mig någonting. Så lyder historien. That's the story. Så lyder historien. Så lyder historien. Så lyder historien. Jag åker dit varje år. I go every year. Jag åker dit varje år. Jag åker dit varje år. Jag åker dit varje år. Jag vill veta vem som följer med oss. I want to know who is coming with us. Jag vill veta vem som följer med oss. Jag vill veta vem som följer med oss. Jag vill veta vem som följer med oss.